Hejsan, idag ska jag spela Moonstar Planet så vi kör. Det här är min YouTube-kanal. Den heter Game Power. Och nu ska jag in till Moonstar Planet. Jag har inte varit inne idag. Nu ska jag in. Nu ska vi skriva lösen. Okej, det där är jag. Snurra hjulet. Jag älskar att snurra hjulet. Jag önskar att jag var vitt, då skulle jag fått snurra 1000 gånger. Stars. Hon har köpt en look för alla hennes diamanter. Ja. Hon köpte en look för alla hennes dias. Kolla. Är jag fin? Jag har slösat alla mina dias, alltså diamanter. Hej! Jag vill säga hej, du är jättefin. Så, nu ska jag bara ta de här. Jag har bara 356 SC eller hur man nu ska kalla dem där. Jag ska byta om. Tack du med. Kan du kolla på min AB koka makaroner har fått 45 likes. Jag såg den för några dagar sedan. Dag. Så. Det var en av likesen eller hur jag säger. En av de som hade gillat var jag. Den där har jag inte haft hon på superduper länge sedan nu. Ja, de frågade mig om jag filmade till YouTube. Ja, jag sa ja. Så. Boost Instagram. Där är man ser vad hon skrev. Hon gör min kanal efter denna video. Hon har också en YouTube-kanal och hon heter... Eller jag skriver i beskrivningen vad hon heter. Hennes YouTube-kanal. Hon är jättebra. Och mycket av det. Det får ni vara 5 kvar. Men inte nu. Den ska jag ta nu.
Nej, inte den heller. Det är kanske lite nybörjare så är det de där. Inte, vadå nybörjare? Inte nybörjare, det är jättefint. Nu ska jag faktiskt se på artbooks. Nya tar jag. Jag vet inte vad jag ska ta. Jag ska gå till vänner. Det där är koka makaroner som den där har gjort. Stories. Herregud. Stories minus cool. Ja. Kolla. Jag ska bara en kommentar då. För jag har gillat hennes. Ja. Mina rör. Jag är inte mycket rörer. Det är roligt. Hjälp mig äta upp chokladen i en like, en tugga hjälp. Jag får riktigt. Jag har inte fått musik med. Jag älskar blå. Speciellt ljus. Det var ju bra. Han är alltid först. Hjälp Tova. Ja. Jaha. Jag ska välja en annan animering. Hej. Jag har två favoriter. Så. Jag vill inte ens ha till, men de kommer alltid. Jag önskar att jag inte ens hade så här gjort de här påskuppdragen ända tills det där djuret. Jag kommer alltid dit, jag vet inte varför. Bilder. Vänner, då kommer jag se hur de ser ut.
telefon. Detta är Doris, tror jag hon heter. Klass. Doris igen. Det är kul. Ja. Jag tror att jag måste avsluta nu för annars blir det för många minuter att jag spelar. Så hejdå! Vi ses på en annan.